Alla celler i kroppen omsätter energi och det gör vi i form av ATP. Känner ni inte till vad ATP är så bör ni först se någon film om cellens energiomsättning. Men när en muskel vilar så har den ju en viss energiomsättning. Det går åt energi att leva. Alla celler omsätter hela tiden energi. Nu är muskelceller speciella för de kan ju öka sin energiomsättning enormt när en muskel börjar jobba. Jag tror det är faktiskt så att den kan öka upp till 1000 gånger. Så att det här handlar om, den här föreläsningen handlar om musklers sätt att få fram ATP. Det här är muskler från två olika fåglar. Det är bröstmusklerna från en höna här. Det är sånt ljust kött. Ni vet om man tillakar bröstfiléerna på en höna så är det ett vitt kött. Och det här är muskler från en duva. Bröstmusklerna från en duva. Och det är mycket rött. Det är ett rött, ett mörkt kött. De innehåller olika typer av muskelfibrer. Duvans bröstmuskler och hönans bröstmuskler. Och då kan man tänka på, när använder de sina bröstmuskler? På vilket sätt? Ja, en duva kan ju flyga iväg och sen så drar den en runda på några tiotals mil. En höna, det är inte så att de flyger iväg och så flyger de en runda på några mil, utan när en höna flyger så är det ju oftast att den flyger från marken och sen kanske upp i ett träd och sätter sig. Så en höna har muskler som bara ska kunna jobba intensivt under en väldigt kort tid. Till exempel om det kommer en duvhök så ska den snabbt kunna flyga upp. Men en duva måste ha uthålliga muskler som ska kunna jobba under lång tid. Och därför så det är så uttalat hos de här att här blir köttet vitt och här blir det rött. Och vad är det som gör att det blir vitt och rött? Och har ni ätit höns så vet ni att bröstmusklerna här, alltså kycklingfiléerna, de är ljust kött. Men om ni tittar på de här musklerna som de går med, det är ju rött kött. De är också uthålliga, för hönan går ju runt. Och då har man det här uthålliga köttet, och eller muskler som kan jobba under lång tid och är uthålliga. Men det där vita är det snabba, explosiva sättet. Och det har med hur man får fram sitt ATP att göra. Alltså snabba muskler, det är vitt kött. Uthålliga muskler, det är rött kött. Jag kan ta det också från om ni äter olika fiskar. Om man äter till exempel tonfisk. Eller om du äter, om nu detta hade varit, det kan låtsas att det är gädda. Så tonfisk har rött kött, gädda har vitt kött. Tonfisken, den kan simma länge, den är långt uthålligt. Gäddan, den står stilla i vassen och sen ska den göra en explosiv, simma snabbt fram och ta ett byte. Och vad är det som gör att kött får den här röda färgen som då saknas i den här vita? Jo, kött som är rött, det innehåller mer kapillärer, så där blir mer blod, men den innehåller också den här molekylen som heter myoglobin. Den är väldigt lik hemoglobin. Hemoglobin har vi i blodet för att binda syre. Har man myoglobin binder också syre, så då har man alltså en syrereserv. Så att det uthålliga röda muskler, de behöver mycket syre. De snabba explosiva musklerna jobbar inte med syre. Det här är en animation som ska visa hur aktin och myosin jobbar i en muskel. Och om ni inte känner till det alls får ni titta på någon annan film eller läsa om vad aktin och myosin är. Men i alla fall, när en muskel jobbar så finns det ett protein som heter myosin som jobbar på ett annat protein som heter aktin. Och när den här sitter och jobbar, det är de här myosinhuvuden här som tar sådana här årtag. Alltså när det myosinhuvudet jobbar där, så för att den ska kunna göra ett sånt här litet årtag så krävs det ATP.
Varje gång ett sånt här myosinhuvud jobbar så måste det komma dit en sån här energirik liten molekyl som heter ATP. Och som du då känner till så är ATP, det står för adenosin trifosfat. Där sitter tre fosfatgrupper här. Och när man spjälkar bort en fosfatgrupp, då frigörs det energi och den energin går åt till att driva det här myosinhuvudet. Så när ATP har lämnat ifrån sig sin energi, då blir det ADP kvar. Då sitter det två fosfatgrupper, ADP. Och då måste det där ADP laddas upp igen. Och det är det här handlar om. Hur kan man snabbt ladda upp ATP? Eller hur går det till när man laddar upp ATP? Ja, hur får muskler sin energi? Ja, det får vi ju, kroppen får ju energi genom att vi äter mat. Och vi andas in syre. Och då frigörs det energi. Och så bildas det koldioxid och vatten. Sen kan man också göra så att man tar in mat. Och sen så kommer det inte till något syre. Och då bildas det istället mjölksyra. Så här alltså. Och det här räknade jag också med att ni kände till. Alltså den första processen när det kommer in socker i en cell, glukos, så går sockret sönder, kan man säga sönder. Det sker en serie reaktioner som heter glykolys. Och då får vi ut lite energi och då kan vi ladda upp ATP. Och det här sker utan syre, det sker anaerobt. Man behöver inget syre för att omvandla glukos till pyrodruvsyra, heter det. Och då får vi ut lite ATP. Jag sa att vi får ut lite ATP per glukosmolekyl, men man kan köra mycket sånt här. Och då kan man ändå få ut ganska, då kan man ändå få ut ATP och man kan få ut det rätt så snabbt. Om du däremot vill få ut mer energi så måste man köra in det här i mitokondrierna. Och då det är ju två processer där som heter citronsyracykel och andningskedja. Och då får man ut mycket mer ATP. Men för att kunna göra det så måste vi ha syre. Och då säger vi att då jobbar muskeln aerobt. Alltså det första steget här det sker utan syre. Och det går snabbt. Och andra steget då måste vi ha syre. Och då kan vi få ut mycket mer ATP. Och det har med att göra om muskler. De vita musklerna, det är de som snabbt kan köra den här processen. Och då behöver man inget syre. De röda musklerna, det är de som har syre. De har då en förmåga att kunna jobba med detta. Få fram ATP på detta sättet. Och detta sker ju i alla celler i kroppen. Men muskelceller har också ett tredje sätt att kunna få fram ATP. Så detta är en repetition från min enkla föreläsning om hur celler får energi. Alltså i en cell så kommer det in glukos. Det är 6 stycken kolatomer som sitter ihop och så sitter där syre och väte också på dem. Men jag har bara ritat de 6 kolatomerna. Och det första som skedde det var att den omvandlas egentligen i många steg till någonting som heter pyrodruvsyra eller pyruvat. Och det som har skett, det pyrodruvsyran, det är bara 3 stycken kolatomer, så då kan man säga att glukosen har gått sönder. Och när det skedde, då heter den processen där heter glykolys. Och när det skedde så frigjordes lite energi och man laddade upp ATP. Om det inte finns något syre i cellen så kommer den här pyrodruvsyran till att omvandlas till mjölksyra, laktat. Och det har alla känt, om ni jobbar med muskler och där inte är något syre, om jag står och håller någonting tungt så muskeln jobbar anaerobt, så bildas det mjölksyra. Men den här processen kan gå rätt snabbt och är det vita muskler som hos gäddan och hönans bröstmuskler så har de många enzymer som snabbt kan få fram det här. Och sen får de lite mjölksyra, men de jobbar ju väldigt kort tid. De jobbar explosivt. Om man däremot ska som en duva flyga i flera timmar, då går det inte att bara öka på en massa mjölksyra, utan då ska vi inte få någon mjölksyra. Då tar man pyrodruvsyran
och så finns det syre och så kör vi in det syret och den där körs in i de här processerna som heter citronsyracykel och andningskedja. Och då får man ut, och då bildas det, istället för att det bildas mjölksyra, då bildas det koldioxid och vatten. Och koldioxiden ska vi bli av med. Men då får vi ut mycket mer energi. Då får vi ut mycket mer energi och då kan vi omvandla ADP till ATP. Så det är de här två sätten att få fram ATP. Glykolys eller i mitokondrien med syre. Och så säger jag att så fanns det ett tredje sätt i muskelcellen. Ja, förresten, det ska vi lägga till också. Att har du syre, ja då kan du ju förbränna fettsyra också. Det är samma, kör man samma system här. Då förbränner man fettsyra och man kan faktiskt också förbränna aminosyra som kommer från protein. Man kan ha det som bränsle också. Men för att kunna köra glykolys, det går bara med glukos. Det fanns ett tredje sätt att ladda ATP, sa jag. Nu vet jag inte exakt om det här stämmer, men om jag skulle börja springa 100 meter så finns det lite ATP i mina muskler. Så jag kan springa kanske några sekunder. Eller ja, några sekunder. Men sen har jag ett tredje sätt så att jag ännu snabbare kan få fram ATP. Alltså inte det där sättet utan ännu snabbare. Så kan jag snabbt omvandla ADP, ladda upp det. Och det heter att muskler har lagrat ett ämne som heter kreatinfosfat. Man kan säga att det är en supersnabb laddning av ATP. Av ADP. ADP, det var ju när det var urladdat. Så ska jag snabbt ladda upp det. Och då har muskeln ett lager av kreatin. Och så sitter där en fosfatgrupp. Och så kan den snabbt lämna över den fosfatgruppen. Och då blir det ATP. Och sen blir det där kreatin, nu blir det kreatinet urladdat. Så då har man det så att man kan kanske springa 2 sekunder till. Men om sen är allt ATP förbrukat och sen skulle jag inte kunna röra mig. Sen måste man sätta igång de andra processerna. Men det här är alltså en specialgrej som muskler har för att snabbt kunna sätta igång grejer. Att de kan snabbladda med det som heter kreatinfosfat. Så här är det alltså, muskelns energiomsättning. Vi tänker att här uppe har vi muskeln. Här har vi ett blodkärl här nere. Och ett snabbt sätt för muskeln att få ATP. Så fort ATP tar slut så kan man då gå och ladda upp kreatinfosfat. Och då har man ett visst lager av och så kan man snabbt få fram ATP där. Nästa steg det är då att du använder muskeln glukos. Och det hette, när glukosen gick sönder, så hette det att det hette glykolys. Och då kunde man få fram ATP. Krävdes inget syre för det. Hur kommer glukosen, hur får en muskelcell glukos? Det finns faktiskt två sätt som den får glukos på. Det ena är ju att du har socker i blodet. Och blodet kommer in i muskeln. Och det andra sättet är att muskler har ju ett lager av många glukosmolekyler som sitter ihop. Och det heter glykogen. Man har ett förråd. Man kan säga att det är ett slags glukosförråd. Man kan spjälka sönder det här glykogenet och så får du glukos. Och så kör man glykolys och så får man ATP. Och det här sker utan syre. Men skulle man då inte ha något syre så blir det ju då en restprodukt från det här som heter mjölksyra. Och den läcker ut ur musklerna och man kan inte ha hur mycket mjölksyra som helst. Utan när det blir för mycket mjölksyra i musklerna sen kan de inte jobba mer. Och dessutom mjölksyran här den påverkar pH-balansen i kroppen och sånt. Så man kan ju bara köra det en viss tid. Jag menar en gädda som gör en rush och så får den lite mjölksyra och sen fixas det till. Eller en höna som flyger snabbt upp. Sen får den lite mjölksyra och sen fixas det till. Nej, sen det tredje sättet att få fram ATP, det är ju då att man kör in syre i systemet. Och då kommer det in syre till muskeln och då kan glukosen som nu hade blivit pyrodruvsyra, istället för att omvandlas och bli mjölksyra och komma ut,
så går den in i citronsyracykeln. Och då får man ut ATP av den. Och då blir restprodukter. Ja, och sen kan man istället för att köra in glukos här så kan ju muskeln börja använda fettsyror istället. Det går. Fettsyror. Och då blir det av det här så blir det koldioxid och vatten. Har jag ritat ut det? Nej, det har jag inte gjort. Nej, då blir det koldioxid och vatten som restprodukt. Så det var muskelns energiomsättning. Ska vi se om ni kommer ihåg det. Vad var det allra snabbaste sättet för en muskel att få fram? Först har vi lite ATP och så används det. Och vad var det allra snabbaste sättet? Kreatinfosfat. Då kunde man snabbt ladda upp. Vad är nästa steg? Du använder glukos. Och vad heter den processen när vi tar sönder lite glukos och så får vi snabbt, frigör vi lite energi. Den heter glykolys. Lys betyder gå sönder. Glukosen går sönder. Och då fick vi ATP. Och sen det tredje sätt. Och glukosen kommer till muskeln på två sätt. Dels så kan man få glukos från blodet. Och dels så har man ett glykogenförråd. Man har ett förråd av glukos som man använder som bränsle. Finns det nu inget syre så kommer vi bara till att köra glykolys och då blir det mjölksyra. Men om det finns syre, ja då blir det inte mjölksyra. Utan kör vi det som kommer ut ur glykolysen heter pyrodruvsyra. Då behöver inte den omvandlas till mjölksyra utan då kör vi in det i mitokondrien och där kör vi citronsyracykel och andningskedja. Och där får man in syre. Och också den här pyrodruvsyran. Och så frigörs det energi och den använder vi till att ladda ATP. Och får man syre till en muskel så kan muskeln jobba uthålligt under väldigt lång tid. Flera timmar kan samma muskel hålla på att jobba. Och då kan man också använda fettsyror. I princip kan man använda aminosyror också. Men muskler använder ju främst de här två sakerna, glukos och fettsyror när den ska jobba. Alltså sammanfattningsvis är det så att muskler måste få energi så de kan ladda upp sitt ADP så de får ATP. Och sen används ATP och så blir det ADP och så ska den laddas upp igen. Och den ATP som redan finns i en muskel räcker bara för några sekunders arbete eller kanske bara någon sekund. Jag kan inte tillräckligt mycket om det, men det är en viss mängd ATP du har bara. Sen måste ju det här ATP laddas upp igen. Och då har vi det som heter kreatinfosfat som finns i musklerna och den kan då återladda det så att muskeln kan jobba några sekunder till. Det andra sättet är genom glykolys. Då kan du snabbt få fram mer energi. Och det kan man köra helt utan syre. Men då bildas det mjölksyra. Men ska muskeln jobba lång tid, då har du syre. Alltså då ska du ha mer ATP. Och då bildas det koldioxid och vatten. Men då kan du också använda fettsyror. Och det kallar man det, alltså det där är anaerobt muskelarbete och det här är aerobt muskelarbete. Alltså är kommer av syre. Är betyder på franska luft, va? Här då behövs ingen luft. Här behöver du syre. Jag började med att visa bilder från olika djur som har väldigt typiska sådana här muskler som är vita och som är röda. Och som människan är det inte så. Att om du skär upp musklerna på en människa att du kan se att de är alldeles vita och de är alldeles röda. Men vissa muskler är kanske innehåller lite fler röda fibrer och lite mer vita fibrer. Så man talar om att vi har olika muskelfibrer. Och antingen så är de typ 1 eller är de typ 2A. Eller är de typ 2X? Och det har att göra med att de ser lite annorlunda. De är lite annorlunda, de här myosinhuvudena. Men jag har tomma grejer här så ser vi om ni kan
gissa hur ni tror de här olika muskelfibertyperna, lite olika saker vad de har i sig. Till exempel myoglobin. Det var en molekyl som band syre. Vilka av de här muskelfibertyperna tror ni innehåller mycket myoglobin och vilka innehåller lite myoglobin? Alltså olika individer. När man tar prover från muskel, man kan ta muskelbiopsier och plocka ut en liten bit av en muskel, så har olika individer olika mycket av de här fibertyperna i sig. Så om vi tar myoglobinet först. Hög myoglobinhalt. Typ 1-fibrer var ju de röda, de som var uthålliga. Och de jobbar ju med syre. Har man de här så har man låg myoglobinhalt. Man jobbar ju, man är duktig på att jobba utan syre. Att bara snabbt få fram ATP. Man kan köra mycket glykolys. Men då får man mjölksyra. När man tittar på sådana muskler så kan man titta hur mycket mitokondrier finns där i musklerna. Ska vi tänka på, vad var det nu mitokondrierna? Ja, det var till mitokondrien syret skulle gå. Så vilka av de här tror du har tätt med mitokondrier och vilka har mindre tätt med mitokondrier? Har ni tänkt? Nu kommer facit. De har hög mitokondrietäthet. De där har mellan och de där har låg. Kapillärtäthet. Det är alltså hur mycket blodkapillärer som rinner genom musklerna. Vad tror ni där? De röda och de vita. De har mycket kapillärer. De vill få fram mycket syre till muskeln. De har inte så mycket kapillärer. För de här kan jobba explosivt och snabbt och få mjölksyra. Men de har ju också mitokondrier och kapillärer. För när muskeln vilar, då använder man ju syre. Och för att liksom återställa allting i muskeln, då vill vi ju ha syre. Då kör vi liksom ATP med syre. Muskler kan ha olika slags bränsle lagrat. Antingen kan man ha triglycerid och det är fett. Alltså att det finns fett insprängt i musklerna. Eller kan man ha glykogen som bränsle. Och vad tror ni där? De här kan använda mycket använda fett som bränsle. De här använder glykogen. Och sen är det, vilken av de här är mest uthållig? Och vilken är minst uthållig? Den är mest uthållig, kan jobba lång tid. Och den här kan jobba kortast tid. Och sen är det, vilken av de här kan få fram alltså starkast kraft, explosivitet. De uthålliga musklerna, de kan inte få fram så snabb kraft. Det är de här som kan få fram snabb kraft snabbast.